Ja, då var vi tillbaka här igen då. Så har vi Åke Törnqvist i sin Camaro från Hedemora som hade 696 då, som snabbat här. Fotare på 1.53 och ett avslag där då. Det verkar vara något tekniska problem. Kunna bättra på det också. Nej, 6.51 och 100. Och det var dags för lite toppdåsen en dag. Och här 2000 hästar plus. Manövrar. Med 8.35 som bästa mot Thomas Jonsson i Skeva, 65 som kobla. Som är näst bästa tiden idag på 6.53. Då vill vi se vad dessa gentlemen kan hitta på. Thomas 0.30 i reaktion, 1.43 60 fotare, 6.21 och det gör honom. Fredrik Nyman i sin Vega på Valsta i vänsterbana. Förande mot Henrik Lindberg i sin Chevelle 65. Också från Valsta. Sex åt åtta mot 7.16.
snabb reaktionstid där i högerbanan på 0,06. Och 7,08 i högerbanan mot 6,92 i vänsterbanan. Igen då med Lasse Eriksson här i högerbanan i sin Camaro 67 mot Janne Cylinder i sin Dodge Coronet 68 från Gävle. Och Janne i Dodgen har presterat 6.95 och Lasse har kört 6.17. Och det är fint som kan gå lite fortare. Setupen är som den ska vara. Ja, det var en bättre bana för Lars-Ensande Camaro. 0-12 i reaktionstid och en mål på 6.44 och Janne Cylinder på 6.85.